då? Har vi börjat med lite nya picknickdetaljer på Ulla Vinblad? Ullas smörrebröd. Perfekt att ta med ut, sätta sig i gräset och bara äta. Eller varför inte ta med hem, ha som lite trevliga tilltugg. Som lunch eller middag. Smörrebröd nummer ett har vi här. Skagenröra. Lite citron, dill. Riktigt med sallad under. Och samtliga smörrebröd är, ligger på vårt hembakta mumsbröd. Som är filmjölksbröd. Det var nummer ett. Och nummer två kommer här. Och det är gravad lax med hovmästarsås. Lite picklad rödlök, citron, dill där. Och så har vi nummer tre. Kommer här. En klassiker. Stekt inlagd strömming. Lite gräddfil i botten och vanlig rödlök och dill. Och sen kommer den här. Currykyckling. Med liten saltgurka. Och det är enkelt currymajonnäs, stekt kycklinglårfilé och lite purjolök. Och sen har vi våra köttbullar. Kalla köttbullar med lite rödbetssallad i botten där. Och sen kommer en ostvariant. Här har vi en gorgonzola. Men det kan skilja sig lite från dag till dag vilken ost vi har. Toppar vi med lite fikonmarmelad. Och sen har vi ett veganskt alternativ. Det är tångrom. Med lite vegansk crème fraîche, picklad rödlök, lite dill där. Låt det väl smaka. Ut i gräset.